Fotbollsrådet är här och i premiären så ska vi prata om Allsvenskans Glory Days. Var det bättre förr eller är det kanske bättre nu? Vi ska också ta oss igenom bra och dåliga minnen och det ska vi göra tillsammans med våra rödklädda experter. Dessutom så har vi också en guldboll här i studion. Häng med! Hej och varmt välkomna till Fotbollsrådet där vi varje vecka kommer att prata högt och lågt kring fotboll i både Sverige och i världen. Det är vi som sitter här som är Fotbollsrådet. Säg hej! Hej, tjena! Tjena, tjena! Och såklart också David Nevas som kommer att göra sin premiär nästa vecka. Jag tänker så här, nog om detta. Vi kör igång veckans tema som är Allsvenskan Glory Days. Så är det. Isak, är det. Take it away. Ge oss en kontext. Ja, men vi älskar ju Allsvenskan och det känns som att just nu så har vi ju en stekhet allsvenska och vi tre här, Munken i sin... Det luktar lite 50-60-årskris på den här t-shirten, Munken. Så det är ju ett tag sedan du spelade i Allsvenskan. Men vi tänkte att vi ska försöka göra ett grepp om när Allsvenskan var som hetast, eller hur? Mm. Det kanske är nu till och med. Det får vi ju se. Vi har ju en person här i studion som tycker det. Men vi ska försöka ge en kontext runt det i alla fall. Vad härligt. Och det är ju så också att Allsvenskan fyller ju 100 år. Det är massor av minnen, bra bedrifter, lite sämre sådana också. Mm. Har du något speciellt minne, Munken, du vill ta fram ifrån det? Jag har ju massor med minnen från 100 år i Allsvenskan. Jag har ju spelat några matcher, men jag tänker väl så här att mitt starkaste minne från Allsvenskan, det har jag med mig, tänkte jag säga. Oj. Det här är mäktigt. Det här är mäktigt. Det är en guldboll. Jag fick den aldrig, men vi har en i släkten och min farbror fick den där 75. Så att jag tar med den. Känns lite som Antikrundan, men det är en säker providens. Kent Karlsson. Kent Karlsson. Några landskamper, ett par SM-guld och sen var han fotbollstränare. Men vi ska ju också rösta fram bästa spelaren här, eller prata om bästa spelaren under de 100 åren. Och jag fick låna den här mot löfte av att jag skulle välja honom. Men jag säger... Hur mycket vi än vill. Så kommer det inte att hjälpa. Men vi har en attiralj som ska visa att Allsvenskan är viktig och vi har haft mängder med bra fotbollsspelare. Det är lite mäktigt, Stefan. Verkligen. Jag vill känna nej, jag på det. Nej. Är det äkta guld? Ja, sen ligger det Vertes i. Undrar vad den här är värd om så här bytten skulle borde vara med i det programmet. Ja, det var det som var min tanke. Vad kan man sälja den för? Ingen aning, men det är en känd silversmed som heter Bengt Liljedahl som har gjort. Ah, Bengt. Känner han? Kände att det skulle in. Det skulle in i alla fall. Ja. Ja, men det var ju väldigt kul. Ja. Mm. Väldigt fin. Tack Kent. Även om du själv inte fick, vad ska man säga, lyfta den någonsin eller ha den. Nej, diamantbollen. Men du, det har blivit dags att vi ska ta fram också Glory Days Bad Boys, Allsvenskans Bad Boy. Det har vi delat ut en del kort så att säga på dessa 100 åren. Berätta om det. Vad är din tanke där? Nej, men jag var ingen bad boy. Aha. Jag har inte många gula kort. Men... Har du något rött? Jag har försökt tänka på det, men jag tror inte jag har det. Jag har ju ett rött i Svenska Cupen. Det vill han stolt berätta om. När jag sparkar bollen i Pablo Pinones Arces rygg och blir utvisad när han spelade i BP. Ah, smart. Så det var det av många olika anledningar så var det lite halvstel. Men du vet att det går ju att leta upp det här om du nu har ja, det. Så det är bättre det. Att du erkänner nej, jag på en är fullt ärlig nu. Jag har inget minne av det. Men du gjorde det säkert för att han gestikulerade mot han sparkade in bollen på plan. Ah. Som den lilla gris. Ja, exakt. Men vi har ju ett par som har 7 röda. Det är rekord. Claes Kronqvist i Djurgården. Han är lite för tidig för dig i Munken också. Men Mats Rubart. Ja, Rubart är den som ligger närmast minnet och det här är ändå några år sedan. Jag har mött honom faktiskt. En väldigt finurlig spelare. Väldigt snabb, kreativ, teknisk men väldigt osmart i försvarsspelet. Mm. Det var det han åkte på. Han fick hela 65 gula kort på 8 säsonger i AIK. Alltså, det är liksom helt sjukt. Det är helt sjukt. Över 8 gula per säsong. Det är ju... Men då gick det inte att bli avstängd på 3, va? Det var före den regeln. Ja, eller så var han avstängd. Alltså, det är sjukt liksom. Om du tänker på det. Snittet, det är läskigt. Och det roliga är att då var han också så här att domarna är för hårda mot mig. Men nu när skorna ligger på hyllan, då är han faktiskt lite mer ärlig och säger att jag var inte klok i försvarsspelet. Men alltså, är inte siffran lite låg, Munken? Av 100 år av Allsvenskan?
att man leder den här ligan på 7 röda bara. Jo, men det var ju betydligt svårare att bli utvisad förr. Ja. Det skulle jag nog vilja säga. Och det är kanske därför du klarar det idag. Ja, exakt. Ja. Nej, men och nu är det väl liksom lite mer noga och det är lite mer vett och etikett än vad det var förr. Lite tristare? Ja, faktiskt. Och tristare kommer det bli om VAR kommer till. Den diskussionen ska vi inte ta. Det är väl då röda går upp. Nej, men det finns ju klipp nu alltså där det skulle ju vara direkt rött idag där det knappt blir frispark. Då nej. Då nej. Nog om det. Pratar vi VAR så kan vi nog ha ett program på 3-4 timmar. Precis. Flest matcher genom tiderna då, Munken? Ja, nu ska vi se. Det borde jag kunna. Sven Andersson. Håller rekordet i 9 dagar till är väl känslan. Exakt. Och så Andreas Johansson som inte bara är en bra fotbollsspelare, en fantastisk människa också. Ravelli höll ju på länge. Han har väl kunnat haft några matcher till. För han var väl iväg till USA en vända, om jag minns rätt. Det röriga USA-ligan. Ja, Tampa, om jag inte är helt snett på det. Visst. Degen skulle in. Precis. Men ja, det är ju inte så konstigt att det är 2 målvakter och en back där. Kärnström spelar ju ändå lite mer på mitten. Och Elfsborgs Sven Jonasson, han var väl forward va? Det var han. Han har gjort flest mål i Allsvenskan genom tiderna. Nej, men så ju längre bak i plan man spelar desto bättre är det. Det roligaste med den där listan det är att målvakterna Sven och Ravelli de har en sak gemensamt. De har ju fler. Men nej, de har en viktig sak gemensamt. Jag vill säga en sak. Det är att jag har gjort mål på båda. Ja, det är den viktigaste. Flest gjorda mål per säsong då, om vi ändå är inne på mål här. Ja, det är alltså Svarte Filip. Det är ju säsong 1 av Allsvenskan för 100 år sedan. 39 kassar. Så här, ja, det kommer ju inte slås. Men det är kanske också en liten asterisk runt den där siffran, eller? Ja, det borde det ju vara. Hade de målvakter i de andra lagen? Lite så. De hade väl caps på sig, målvakterna. Så... Ja, nej, det är väl så Gunnar Nordahls målrekord där i Milan med 250 baljer på 5 säsonger. Samtidigt så är det ju så här, det ska man ändå, jag tycker ändå att man ska säga så här att Filip i sig, han kunde ju inte konkurrera med framtiden. Jag tycker man ska komma ihåg det, men både han, alltså när han spelade 1924, då var ju det bästa som kunde ske. Och då gjorde han 39 mål, så jag tycker ändå man ska ha respekt för det. Så Allsvenskan många... var sämre förr? Det är klart att den är sämre, men där och då var den ju... Alltså, man kan aldrig konkurrera med framtiden. Så är det. Så är det. Nej, men då kunde det ju bli 13. Men hur många omgångar var det på? Men då var det ju höst-vår också. Det kan väl vara en del svajiga fotbollsplaner, kan man ju tänka sig också. Det var väl inte konstgräs och sådär. Så att, det är väl klart att en liten asterisk får vi nog sätta. Mm. Längst karriär då? Ja, den är ju också bizarr egentligen. Alltså, Gunnar Gren debuterar i Allsvenskan 1937 och avslutar 1964. Han var ju iväg en sväng, Munken, men det är alltså 27 år från start till mål. Otroligt. Det är starkt. Det är ungefär så gammal som du är. Det är ungefär lika. Ante Johansson kan ju kämpa på, men 27 år kommer han inte upp. Nej, jag tror inte han klarar det. Och flest mål genom tiderna då? Ja, det var vi inne på. Sven Jonasson, 252 stycken. Ja. Han höll sig ju till IF Elfsborg. Någonstans säger väl det någonting om att i mer färg-tv-eran, det är inte så många därifrån. Det är väl också lite så att de sticker ju då, Munken. Ja, man får ju flytta fortare nu. Men vad är de? Vad gjorde Henok? 100? Gjorde han till slut? Ja, det är väl något sånt. Det finns väl ett par som man... Något Totte Nyman, en 80-ish. Ja. Mycket siffror just nu känns det som. Mer siffror ska det bli när vi ska prata om antal SM-guld. Vem har flest? Malmö. Jag ligger Malmö i topp, ja. Såklart. Mm. Tack. Ledande frågan. Tjena, prata lite om Malmö, tycker jag. 3 eller 25? 23. 23. Och de borde väl ha fler, Munken, eftersom det riktigt bökiga mästerskapsslutspelet infördes. Ja, 82-92 var det ju slutspel. Och då, under den perioden, 85-90 vann ju MFF-serien alla åren. Eller 85-89 vann de serien alla år. Men fick ju inte guld jämt. Men det gynnade väl dig, just mästerskapsslutspelet? Ja, det var ju trevligt för mig som spelar i Norrköping. Så en av de där 13 kan jag ta cred för. Men som sagt, bäst av 3 där, det var... Minns du något av guldkvällen? Ja, ganska mycket. Men jag kommer ihåg att vi hade kul i fler än en kväll. Mm. Vi vann ju i Malmö. Och det, är väl, ja, det var roligare att vinna hemma, såklart. Men det var en lång bussresa. Men rätt roligt. Ni åkte hem samma kväll? Ja, absolut. Så du minns Malmö, Lilla Torg? Vi åt middag på Scandic. Där det låter väldigt städ. I Sankt Jörgen.
Ja, just det. Var det bara det ni gjorde? Ja, absolut. Käkade spagetti, köttfärssås och mineralvatten. Det var ju ny säsong snart. Nu har det blivit hög tid för oss att prata om Allsvenskans Glory Days. Och det ska vi göra utifrån våra experters syn. Munken, du får äran. Du får börja. Ja, det är lätt att färgas av den tid man har levt i. Men jag måste... Känns som du gör det. Ja, en del. Och lite nostalgiskt måste man ju få vara nu. Men den tiden som ledde upp till Sveriges VM-framgångar 94 är min prime. Den börjar för min del med att Malmö var riktigt, riktigt bra i slutet på 80-talet med Roy Hodgson. Det gick över till en oerhört stark period med blåvitt. Den där mixen av de två klubbarna ihop med Thomas Brolin var ju sommar 94. Och svensk fotboll har nog inte mått bättre sportsligt. Mm. Men... Du missförstod frågan lite sådär. Alltså det är ingen publik på arenorna. Inget sänds på tv. Det är rackiga gräsplaner. Du färgar i ett lag och vinner SM-guld. Men ändå tänker du att det här är Glory Days. Jo, men vi har aldrig varit bättre. Med vårt landslag. Men allsvenskan måste ju ha varit bättre. Jo, men allsvenskan, nu är ju allsvenskan det bästa som har varit. Men det är ju alla andra saker som du räknar upp nu som gör att den är bra. Sportsligt är det ju inte lika roligt. Så jag står jättetrygg med att det här är den bästa perioden i allsvenskan by far. Och det ledde fram till en bronspeng i ett VM. Lagmässigt bästa period. Men alltså, Batten, du är 7 år 92, eller hur? Du började skolan då? Exakt. Kände du att det var läge att liksom smälla på dig en IFK Norrköping halsduk? Nej. Eller? Nej. För att det kändes som att det inte ens existerade. Det var liksom landslagsmässigt är jag med dig, 94, absolut. Det minns man med bravur. Men nej, jag vet inte. Tunga bollar. Ni vet ju inte ens vilka jag pratar om. DDR, det är Sverige. Nej. Blåvitt, halva laget var ju VM 94. Ha koll. Tystnad tagning. Körskolebatten. Ja. Nej, jag viker mig inte. Inte en chans. Nej, men då ska jag berätta vilka år som... Jag kommer berätta svar. Ja, men verkligen. Alltså, den allsvenskan vi ser idag som är hetare än någonsin, Munken. Den inleddes 2001. Hammarby vinner SM-guld. Lite oväntat får man ju säga. Och det är ju lite också att det känns som väldigt länge sedan. Men sen vinner Djurgården back-to-back 02-03. Mm. Real Malmö med ett ihopvärvat dundergäng. 04. Gör ett straffmål i sista omgången. Mackan Rosenberg går sönder i HBK. Den? Vinner 2004. Ja. Kjell Jonevret tar över Djurgården efter Soran och Sören. Vinner en tredje gång med Djurgården. Stämmer. Framförallt, Simor börjar sända. Det blir en hype i Stockholm. Råsunda är fullt. Och man går ifrån ett publiksnitt 96 på 5000 till över 10 000 2003. Så att diskussionen är liksom stängd. Där är Glory Days. Det vi ser idag, det är ett... Ja, verkligen. Tack, Ken. Jag skönjer en viss Stockholmsorientering här. En viss geografisk koppling till din spaning. Ja, jag skrev det du säger, Isak. Jag håller med lite, Isak, där. Tack. Kolla här. 02, 03, 05 Djurgården. 01 Bayern. Ja, och 04. Och man kan tycka vad man vill. Jag sitter ju som representant här. Det är lite... Det går ju pendeltåg till Södertälje. Det krävs. Stockholm måste vara loket. Det är så för intresset. Man kan tycka vad man vill om det, men så är det. Utan den framgången för de Stockholmsklubbarna. AIK hade vunnit 97, varit ute i Champions League, 98. Blivit bortdömda där på Råsunda. Nej, det är så viktigt att det här händer. Ja, tack för det. Vi går vidare. Och där tar vi... Ska vi verkligen gå vidare? Ja, alltså nu tycker vi att Isak har mansplainat så det räcker. Ja, men nu ska vi se vem du har valt. Nej. Från den här perioden nu som GOAT. Ja. Men Munke, nu är detta mitt jobb att ställa frågan här. Ja. Så vem har du valt som allsvenskans GOAT? Men den är ganska enkel. Ja. Jag fick till och med uppbackning av Patrik Andersson, var det va? Jag har valt Marcus Rosenberg. Tack, vad fint. Du gillar det, du är från Malmö, ja, absolut. Ganska enkelt, kommer tillbaka till Malmö 2014. Höga förväntningar och det är en saga. Han vinner 3 SM-guld, 2 Champions League-gruppspel. Avgörandet mot Dynamo Kiev i Europa League. Gör mål i sin sista hemmamatch i 96 minuten, 4-3. Han kom ju tillbaka för att han var för dålig för Europa. Ja, men han var ju överlägsen i Sverige, i Allsvenskan. Eller alltså målmässigt var han inte så överlägsen. Han vann ju inte någon skytteliga. Men han var ju så viktig för Malmö i den fasen. Alltså
Jag har själv spelat fotboll där man känner att man blir starkare som lag med vissa spelare på plan. Absolut. Och han var ju så, han var så bärande i Malmö. Ja, det är ingen backar upp med. Ja, men det har ingen koppling också till den här perioden du hade på. Nej, det var det inte. Anders Svensson. Ja, vad bra. Ja. I Älvsborg, ja, ja, men det är inte Rosenberg. Jag hade ju min kille, alltså Stefan Rehn, ja, apropå att göra andra, ja, spelare bra. Ja. 4 av 5 guld de där åren han var i Blåvitt. Sen var han med i den här perioden som ni yrar om i Djurgården. Och stack ju ut på, och såg inte ut till spelstil som en svensk standardfotbollsspelare gjorde. Han, nej, var ju extremt bra. Jag gjorde några U21-landskamper med honom. Han gjorde alla andra bättre hela tiden. Zlatan gör en vända i min period. Jag kan bara lägga till det. Våren 01. Det var rätt mycket hype då, va? Runt just Zlatan och Allsvenskan och Malmös återtåg. Blådårar släpps och egna bilager i Sportbladet. Och sådär. Just det. Och med Zlatan så kan vi ju säga att det kommer finnas tillfälle att återkomma till Zlatan i det här programmet. Men nu släpper vi nostalgin, vi släpper The Glory Days, vi blickar framåt. Fotboll idag, hur ser helgen ut fotbollsmässigt? Det ser väl bra ut. Det är ju massor med matcher. Okay. Jag fastnar ganska tidigt på 13.30 på lördag. Newcastle mot Tottenham. Svenskmötet 1A. Vi hade ju en fördiskussion här nu. Isak Kulusevski. Det ska bli kul att se om de där får stå mot varandra på plan på riktigt. Och så lite uppbackning av Emil Kraft, så tror jag att svenskduellen vinns av Newcastle. Mm. Jag kollar lite mot... Jag håller mig till Sverige. Ja, det är kvar. Jag håller mig till Allsvenskan och kollar lite mot Sölvesborg. Mjällby AIK, där jag tror att Mjällby är revanschugna efter gruppspelsförlusten mot AIK. Mm. Där man blev överraskad som AIK. Eller alla AIK är nog överraskade att AIK gjorde 3 mål. Det hände ju sällan. Så att jag tror att Mjällby är revanschugna. Mjällby kanonstart, 6 poäng. Så att jag tror att vi får se en match där Mjällby vinner med 1-0. Det kan inte ha varit igår... AIK sätts upp som jag blev uppspelt här av min period, att AIK sätts upp som underdogs mot Mjällby. Det kan inte vara igår det hände. Jag tycker 2-7 på AIK är bra alltså. Men den stora matchen i Allsvenskan, ångestmackan, det är de man vill se. Det är ju på söndag, Kalmar FF mot IFK Göteborg. 0 poäng på båda de här lagen. Torsk Blåvitt, ja, men då är det ju som att vinterns all förväntan och hopp, det är bortblåst. Det är bortblåst liksom. Nu blir det ångestår igen. Oj vad kul det ska bli. Riktigt kul att se den här matchen. Man älskar ju verkligen ångestmackorna, mer nästan. Ja, det är ju absolut roligare. Det håller jag helt med. Jag är helt in. Skadeglada. Ja, det här blir popcorn. Vi ska väl nämna det också när vi ändå är här. På lördag så är det Stryktipsets dag. Det är 13 miljoner i jackpot till, ja, det är ju garanterat i jackpotpengar. Det är kul med stryktipsets dag, som sagt, på lördag. Spelstopp 15:59, precis som vanligt, klassiska stryktipstiden. Det är ju ett av de starkaste varumärkena vi har, känns det som. Ja, spela match 10 kryss, det är en bra spik. Då får vi det från Stefan Batten också. Göra vad vi vill med den informationen. Ja, kan vi säga. Kan vi säga det är inte statistiskt säkerställt. Nej, lite inte. Tror jag det. Han sitter ändå som magkänsla expert. Grej. Ja, eller hur? Han är ju hitbjuden idag för det som expert. Ja, precis. Det är det som kommer vara hans roll. Kolla, här i fotboll. Kolla efter lördag. För att lördag. Ta att han är försvar här nu. Känns som att ni går på honom lite hårt. Men med det, hörni, så sätter vi punkt, va? Det gör vi. Tack. Tusen tack för att ni har tittat. Vi är tillbaka med Fotbollsrådet och det är vi varje vecka. Och här har vi också summerat premiären. Ni får jättegärna gå in på våran YouTube-kanal där vi heter Sportstudion. Lämna en kommentar, berätta vad du tycker. Och så kan du också kanske berätta om din Glory Days när det kommer till Allsvenskan. Som inte är Munkas. Tusen tack. Vi ses. Ha det fint.